Halland, Mats Ola, Sven Isaksson, Mats Ola Roska, Sven Isaksson, två fattiga grisbönder som vi brukar säga, små grisbonder, dagsbönder. Startade ett samarbete med en underbar gårdsbutik i vårt närområde i höstas. Gårdsbutik Turessons. Jeanette, hon är med här någonstans, står och skriker kvar just nu. Och så sa vi, hon köper hela helfall av oss. Och så sa vi att vi måste ju hitta på någon ny produkt och något kul. Och så dök vi upp med matverkstävlingen. Så tillverkade vi en ihop, en färskkorv, morpekörven. Och morp, det är dialektalt, morot heter det. Vi kör mycket på hembygden, närområdet, nära och kära har jag sagt. Men tror ändå att vi kan hitta vidare med vårt lilla koncept med 7-8 kilometer mellan varandra. Och morpekörven är en färskkorv som sagt var. Mats Ola? Soltorkad tomat, timjan, persilja, vitlök. Ja, that's it liksom. Och våran nisch är som sagt på småskalighet. Jag har min lilla gård, Mats Ola har sin lilla gård. Tillsammans har vi ett litet bolag. Och Jeanette har sin gårdsbutik. Så vi känner att nu har vi hittat hem.